Välkomna till en ny söndag hörni. Vi har ju slagit lite här Oliver. Det här är Wilsons 3 nya järnmodeller. Yep. Wilson har varit med länge i gamet. Väldigt länge. Väldigt länge. Spelar du Wilson i padel? Nej, det gör jag inte. Det gör du inte. Det gör jag Men Wilson är ju stora inom tennis och padel och sådär. Men Stora på typ allt. stora på typ allt. Har kanske lite kämpat på golfmarknaden. Men är det någonting de är jäkligt vassa på så är det just järnklubbor. Så det vi står här med idag, det är deras nya MB, CB och XB har de valt att kalla den mer förlåtande, lite mer ihåliga varianten. Jag tänker att jag har satt upp oss på ett lite gött par 3-hål här bakom. Det är min gamla hemmabana. Jag tänkte precis från säga det. Här har du USA. stått några slag i verkligheten. Det har jag gjort och haft lite ångest över att skåren var för hög på år 17. Men så kan det vara. Så vi ska slå lite järnsjur in mot den här pinnen och se lite vad vi tycker och tänker om de här. För att vi har ju slagit föregångaren. Jag tycker att det här ser väldigt cleant ut. De är väldigt snygga att titta på. Oh ja. Alltså ingenting att klaga på överhuvudtaget faktiskt. Nej, verkligen inte. Vi ska se hur det ryktas ju om att en av våra kollegor ska spela en trippelkombo i detta till nästa säsong här. Så att lite olika skaft har vi i dem. Det är det som sitter i, det är det vi får jobba med. Vi har ju fått detta innan vi har fått själva demogrejen om man säger så. Så att vi kör väl igång, ser vi. Vi testar. Det blir bra. Grymt, vi kör. Du får börja. Oliver, jag ska sätta dig på plats direkt. Du ska få MB-klubban. Yes. Det sitter ett Dynamic Gold Mid 115 S300 i denna allting standardlängd idag. Du har 170 meter stickan, spelar 6 meter nerför, varsågod. Jag har ju faktiskt smygslagit lite innan här och du var inne på det, men den är ju trevlig att titta på. Alltså det är ett traditionellt blad. Det jag gillar med den är att den är väldigt icke-japansk. Den är väldigt rundad i formerna. Och så här, älskar Japan, det gör jag. Men rundade kanter på järn är nice. Det är nice. Och det är som jag säger, det händer ju... Alltså, och det här säger jag som positivt, det händer ju ingenting. Nej, men det är tid. Alltså det är ingen offset, eller knappt någon offset. Inga liksom stora loggor, ingenting, utan ett snyggt och klint blad. Exakt. Någonting som jag gillar också som vi ska toucha på innan du slår. Det är om man tänker på våran kollega här nu då som ska spela den här trippelkombon. Fyllde 40 i fjol, börjar bli till åren. Siffrorna är lite större här så han kommer ta fel. Du menar att man kan läsa av dem lätt så? Ja, men det är smal men den är väldigt utdragen. Det har du rätt. Jag tycker de är lite snygga faktiskt. Ja, varsågod du slår. Vi testar. Den var rätt god faktiskt. Alltså, fan när jag vaknar på morgonen ibland så tänker jag, tänk om man hade den landningsvinkeln. Den är helt otrolig. Ja, det är högt går det. 41 meter i höjd. Ja, det är bra. Alltså, det är väldigt trevlig bollträff faktiskt. Visst är det? Ja. Den är ganska mjuk för att vara... Jättemjuk. Liksom, för att inte vara japanskt. Så är den väldigt, väldigt mjuk. Som sagt, ingenting att klaga på. Det är ju lite... Alltså vi var inne på det lite i början här på videon. Men Wilson har ju fått ett dåligt namn, kan man ju säga. Dåligt namn och så här, det är kanske inte det mest populära märket från våran sida. Vilket är lite så här, och det är lite svårt att förstå varför inte järnen är mer där uppe. Så är det, och det tror jag bara är för att folk inte testar. Alltså, jag har ändå ganska många kompisar som inte spelar jättemycket golf men ändå är lite intresserade. Och alla säger liksom, jag vill inte spela Wilson. Innan de kommer hit liksom. Och inte ens har testat. Ja, exakt. Och det vill vi ändra på, för det här är ju faktiskt bra. Ja, definitivt. Alltså det här är bra på riktigt. Den här serien ser jag mycket fram emot att jobba med i fitting faktiskt. Jag tar en till. Gör det. 3 jättefina slag från dig där Oliver. Ganska konstanta också. Carryn har varit ganska konstant i längd, eller hur? Ja. Nu slår ju Oliver lite för långt för det här hålet egentligen, så jag har ju satt upp det mer till mig. Men det kommer. Om man tittar på den så spinner du den runt 6700, den är 40 meter hög nästan varje gång. Du slår den fantastiskt bra, 173 meter carry. Jag tänker du ska få 3 med CB:n också. Och om man bara tittar på CB:n kontra MB:n, jag vill att du jämför dem lite grann. Bara jag bollar den lite då. Ja, precis. Titta topplinjen, titta hur känns det liksom bredvid varandra? Jag vet inte om jag ska säga att den här, alltså att bladet känns lätt för att vara ett blad och den här känns ganska nätt för att vara en CB. Ja, jag skulle säga att de är väldigt lika varandra. Ja, alltså verkligen. Skillnaden är att du har det här, cavity back är ju
ett ramverk runt klubban som bibehåller fart vid offcenter-träffar. Det är ena skillnaden. Utseendemässigt väldigt lika. Väldigt lika. Ganska kort bladlängd på de båda tänker jag på nu när du Visst är det det? Ja. Och om man tittar under till när du får ut den i vägen, jag vet inte om jag kan försöka visa det till er där hemma. Men i och med att siffran är så pass lång så upplevs bladlängden under till som väldigt lång. Men när du lägger ner den så tycker jag inte att den upplevs lång för att själva skårområdet är ganska litet. Exakt. Det finns liksom mycket yta utanför skårorna om man säger så. Exakt. Ja, väldigt snyggt. Det är snyggt. Vi testar. Ja, den är tunn. Det gör ingenting. Känner vi igen mig. Det bästa med det här håret är att allting kommer in till Ja, exakt. Vi ser resultatet. Det är ju inte så dumt. Det där är en socket. Men den flyger ändå du. Ja. Men vad är det som gör att du känner att det kanske inte är lite off här nu? Alltså egentligen ingenting jag klagar på förutom mig själv. Alltså utseendet är en aning mer offset. Ja. Jag tror inte att det påverkar. Jag tror bara att nej, jag tror inte heller det. Det är nog bara jag som inte är bra på golf. Men en till. Jag vill slå en bra så jag har någonting att jämföra med. Ja, 2 till om du vill. Den går högt. Ja, och CB:n bör ju kanske gå om något lite högre. Bara lite grann egentligen, inte jättehög. Den är nog jättehög. Nej, det är där du var innan också. Ja, det är bara att launchen var något högre, spinnen är ganska samma. Den är lite högt i bladet. Så. Okej. Nice. Den är tjock. Jag skulle säga så här. Sett till att vi träffade förra slaget ganska bra och det här lite duffat men ändå okej. Ja. Ett kombosätt de här två emellan kommer inte vara att du bryter på 7 och går till 16 och går 15 meter längre. Absolut inte. Inga konstigheter alls. Däremot så tror jag att det kan bli lite annat när du får den här ihåliga konstruktionen. Ser ju väldigt bladig och snygg ut faktiskt, må jag säga. Den är lite så här. Lite rätt har efter P770, 790, lite T250 vibe liksom. Jag skulle klassa den här som kanske en T250 ungefär. Varsågod. Men det första man tänker på här är ju väldigt lite loft. Väldigt lite loft? Ja, jag tycker det känns som att jag håller det i en järnfemma nästan. All right. Men utseendemässigt, alltså jättesnygg. Ja. Det är som du säger, det ser ut som en typ P770. Ja, alltså kombinera de här klubbarna i bagen kan bli ganska snyggt faktiskt. Oh ja. Men det här känns bara som... Känns lite lägre loft, den är lite lägre loftad också så det är inte konstigt. Vi testar och ser. Den är inte bra slagen. Jag får en ny med den. Ja, det får du. Och det här är ju bra alltså, fastän vi missar ju allihopa. Oh ja. Men den är alltså, den är inte bra alls. Nej, men du behåller höjd och du behåller längd. Det är ju bara positivt. Bättre. Ja, men den är lite luffad fortfarande. Okej. Jag vill ha en till. Absolut. Men redan där ser vi att den är lite hetare. Vi ska se vad spinnen ligger på. Jag vill ligga på höga 6000 med de andra två. Nu är den här lite duffad så den kommer förmodligen åka ner lite extra. Du är på 6000 så att jag tror att det kan nog bli ganska vasst där ändå faktiskt. Den är på tån istället för på hälen som alla andra har varit. Så lite tuffare att komma åt bollen. Kan ju vara det att du ser lite för lite loft på den och behöver kompensera. Det är inte omöjligt. Nej, inte kompis. Nej. Med mig. Men alltså det är inga som helst fel på klubban. Den ger ju väldigt bra resultat för den spridda bollträffen. Nu har inte vi siffrorna uppe på det idag. På bollträffen? Nej, vi tyckte det var... Men jag ser på den lilla skärmen här. Ja. Och det har inte varit någon som har varit i mitten på klubbhuvudet. Och det flyger ändå och behåller höjd. Och ändå... Du har fortfarande 170 carry. Precis. Så att, och spinnen är inga fel på heller. Nej, nu är det min tur. Ja, kör på. Jag kör samma ordning som du. Jag börjar med MB:n. Vad tycker du om utseendet så här? Jag gillar det. Det gör jag. Jag tycker att det jag gillar mycket med den som jag inte har tänkt på innan jag stod och funderade här nu. Det är att vi har de här små microgroovesen emellan skårorna. Det syns ju inte ovanifrån givetvis, det såg jag faktiskt nu för första gången. De är riktigt nice tycker jag. Lite ökad spinn där. Sen ska man vara helt ärlig, det är ju inte skårorna som sätter spinn. Nej. Skårorna
tar bort smuts och vatten. Medan friktionen skapas på bladet. Så har vi de här microgroovesen så får vi mer friktion. Men det jag tänkte prata om, det var att det är lite längre avstånd från leading edgen till första skåran. Så även om den här är lite rund, som jag kanske normalt sett inte tycker om i leading edgen, så blir den så pass distanserad från första skåran så att den upplevs spikrak. Det gillar jag. Något tunn. Men ändå där. Ja, absolut. Bollträffa. Ja, lite tåad, men den är okej. Så jag har legat ner i vänster där så många gånger, va? Ligger inget bra där. Nemesis-hålet. Ja, lite så. Den är bättre. Den lät gött. Den kommer jag fram på ordentligt. Men jag gillar, alltså, mjuka känslan. Jag brukar beskriva det som att bollen sitter kvar länge på bladet. Det känner jag verkligen här, att det blir smetat. Då säger jag att då slår du för löst om du känner bollen så. Ja, precis. Ja, men tittar vi på det, alltså 6 och 9 i spin, det har jag ju knappt med mina blad idag. Nej. Jag vill egentligen ha mer spin, jag har alltid letat lågspin. Men jag har insett att de har fastnat järnens spin är nästan för lite för mig. Så det där tycker jag är väldigt bra. Sen har jag gjort mina studier här, va. Vi har pratat mycket om hur påverkar mattan spinnen. Ja. Jag tror att våra matta som är lite tuffsig kan få spinnen något låg. Men när de har gjort tester på matta och gräs utomhus när de har stått bredvid varandra, så har det faktiskt, för någon som svingar våran hastighet, så skiljer inte det supermycket. Däremot om vi kommer in och slår lite upp på bollen för att det är matta, då kommer det göra skillnad. Men slår man ner på bollen så som jag är nu, jag är 5,2 grader ner på bollen, så är spinnen ganska så jämförbar med utomhus. Så att den där spinnen gillar jag absolut. Du får en CB här av mig. Yes. Och så, vad tycker du om utseendet? Skillnaden liksom, om du ska jämföra dem? Vill du ha tillbaka bladet och jämföra? Ja, jag får nog faktiskt ha det. Ja, jättesvårt att särskilja. Faktiskt. Lite mer offset. Ja, lite mer offset. Det är det enda. Jag lägger den där. Men du, jag gillade det här bättre. Ja. Fasen. Jag var lite tveksam in i träff. Men ändå. Men jag gillade typ den lilla offseten för min del. För att det känns som att jag behöver komma fram på den. Och det är det jag strular med. Så att det... Fasen vad nice den här var. För jag kan uppleva många gånger att jag tappar fart med CB:n. Om jag inte får tyngdpunkten rakt bakom sweet spot så tappar jag fart. Absolut att bollhastigheten var lite lägre här, men jag tycker inte jag tappar så mycket på den. Jag tycker inte tappar någonting. Alltså möjligtvis några 100 varv i spin. Ja. Men de 100 varven i spin, nu är den här lite härlad. Ja. Känner inte riktigt att skaftet hänger med mig heller faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men de 100 varven i spin hit och dit är inte hela världen. Jag tror att det beror mer på, jag tar faktiskt en till. Det beror mer på att jag vågar komma fram och skapa ett lägre dynamiskt loft här. Den var nice. Det där är ju magiskt. Ja, det är magiskt. Visst fasen var det S300 i bägge, för det känns lite annorlunda. Ja, det var det faktiskt. Ja, nej men den är nice. Kolla bollhastigheten på den. Ja, det är... 131. Sista raketen. Men jag kan tänka mig typ att ha den här i en 4 för min del, eller kanske 4-5 för vissa. För den är ju inte tråkig att titta på. Nej, den är jättesnygg. Men visst upplevs det som att det är lite loft? Ja, jag tänkte precis säga det. Det gör det verkligen. Jag hade velat weaklofta den här. Ja. Och den är inte mycket offset. Jag tycker nästan att CB:n kändes mer offset. Ja, något kanske. Ja, pang, boom, bang. Ja, den är lång. Fast ändå inte. Grejen med komboset är, om du gör en bra fitting på det. Om vi tittar på den här nu. Det här är ett jätteintressant slag, för här slår jag bra. Jag fick 132 i ballspeed, 168 i carry.
6 och 6 i spin. Så spinnen skiljer 200 varv ish. Och 1 mile per hour i boardsplit från CBn. Vad gör den milen? Höjd! Och höjd behöver vi ju. Så att en komboset utan att weaklofta och grejer, ja absolut. Sen blir man ju lite så här när det smäller lite att man vill ta i mer. Ja, det låter ju rätt gött. Ja det gör det. Men sett till att den flyger lite längre nu tror jag också har att göra med, kolla 135 i ballspeed där. Men den svingar jag också i, vad har vi för svinghastighet på en sån? 101. Ja. Så att jag går ju på den lite mer. Jag skulle säga att många som väljer ett komboset tenderar till att fokusera allt för mycket på att vi behöver weaklofta sexan för att den ska passa. Ja. Det behöver inte alltid vara så. Nej. De är ju till för att göra en viss siffra med det loftet de är till för. Är gjorda i. Precis. Jag tycker inte jag behöver slå den så mycket. Jag tycker det här är min favorit. Ja, den är nice. Den var riktigt nice. Den är riktigt god. Men om vi ska sammanfatta här lite då, så Wilson har ju kommit med en uppsättning i en klubb som de är sjukt bra allihopa. Alltså det finns ju egentligen, de gör ju precis det de är liksom menade att göra. Ja. Alltså bladet, det är som ett traditionellt bladklubba. Den gör det du förväntar. Den går inte jättelångt eller liksom så här, utan det är ett traditionellt blad. CB:n också ganska som alla andra CB-modeller liksom. Ja. Och här har du då någonting som kanske är lite unikt med någonting jag tycker är coolt är vad de har för standardskrafter den här. Modus 110, det har jag inte slagit innan. Nej. Jag tycker de har gjort det fantastiskt. Jag tror att fastän fler och fler kommer komma in och säga att jag vill testa de nya Wilson-hjärnan. Om man inte vill testa så det är nästan så du ska tvinga dem här nu när du står i fitting och bara ta ett slag. För jag tror att många kommer bli förvånade till det positiva liksom. Ja. Varför blir man så jäkla sugen på att slå den här så långt som möjligt? Men testa en gång då. Du får ett slag. Vi ska bara järnsjugor. Ja. Vi kör ju one loft. Bakpinne på den. Ja, exakt. Ja, det går långt. Ja, grejen är att, ja det går långt. Jag är uppe i 105 och svingar en järnsjuga här. 141 i ballspeed, 183. Men spinnen behåller sig fan med. Nej, det här är riktigt bra. Big up till Wilson i år. Det här tror vi stenhårt på. Faktiskt. Absolut. Ja. Fast det var kul. In och boka eran fitting på detta nu. Med en gång. Det är inte tid att vänta utan gör det med en gång. Tills nästa gång hörni. Ha det så gott nu. Ha det bäst. Yeah.